Ja, och just det, Clutchat 4 med det sättet. Alltså det händer inte ofta, men när det väl händer, alltså för fan, man blir så jävla glad liksom och typ mer och mer stolt över sig själv för att man lyckas göra liksom typ en sak som man egentligen kanske inte ska göra. Throw in smoke. Så att... Granat! Men alltså du, nu berättar du om allting så är det verkligen lönt att jag kollar på klippet. Diffusing. Terrorists win. They can't stop the bomb now.